jag får inte tag i mig. Regnar det ute? Det ösregnar. Det formligen vräker ner. Är det Elias? Regnar det? Regnar jättemycket. Ja, mamma ska slänga det i pappret. Trappar du inte på den så? Ingen vänta. Nej, morfar får inte trampa på den. Den här ramlar. Den här ramlar. Oj, oj, oj. Vad det regnar. Oj, oj, oj. Han ramlar ner. Karstumsväder. Ja. Ja. Ja, då kommer fler gäster imorgon då. Ja, kommer det fram.